Jag har varit sjuk i runt 2 veckor nu. Det var därför ni inte fick någon video förra veckan. Och jag är väldigt säker på att jag är fortfarande sjuk, om vi ska vara helt ärliga. Jag tror ni kan höra också på min röst. Men jag tror att jag har haft covid. Alltså jag har inte testat mig eller något sånt här, för att vi har inga test hemma och man behöver inte testa sig. Jag tänker inte köpa ett test liksom. Men jag tror att jag har haft det, för alltså jag har aldrig någonsin haft en sån här förkylning innan. Det började med att jag började få ont i halsen. Och jag har varit, alltså typ under hela den här perioden har jag varit ganska pigg. Alltså så här, jag känner mig pigg i huvudet. Sen har jag varit ganska seg i kroppen och blivit trött av att göra väldigt enkla saker. Men jag har ändå känt mig pigg. Så jag var fortfarande pigg då, men jag fick väldigt ont i halsen. Jag hade 3 dagar där jag inte pratade någonting. Alltså jag hade så ont i halsen. Jag kunde inte prata, för alltså det var så plågsamt. Och då var jag ganska säker på att, ja men fan, jag har fått halsfluss. För jag har haft ganska mycket halsfluss i mitt liv. Och det kändes precis som det. Men halsfluss går ju liksom inte över efter 3 dagar. Det sitter ju länge, och jag brukar oftast få ta penicillin för att bli av med det. Och det försvann ju då efter 3 dagar. Jag hade inte ont i halsen med och kunde börja prata. Men då fick jag så här, alltså jag har hostat så mycket. Jag har hostat så mycket. Så jag kunde inte prata de dagarna efter det, eftersom jag hade hostat så mycket. Så jag har totalt förstört alltså mina stämband. Nu kan jag ju prata, men det låter ju liksom inte bra. Alltså det har suttit i så länge. Det är liksom, jag har varit sjuk så länge nu. Och det vill inte försvinna. Men ja, alltså jag har varit jättesjuk. Och jag är fortfarande sjuk. Men jag tror att jag är på bättringsvägen nu. Liksom jag orkar lite mer. Jag orkar sminka mig. Jag orkar sätta mig vid datorn. Jag har liksom de 2 senaste dagarna har jag orkat sitta och spela Sims. Det har jag inte orkat innan. Och idag tänkte jag att jag ska börja julpynta lite. Så jag har helt klart mer energi än vad jag har haft innan. Jag har tagit upp alla julgrejer som vi har. Granen har redan blivit tuggad på x antal gånger. Det är väldigt stökigt i vår lägenhet just nu, som ni säkert kan tänka er. Nu när vi har varit sjuka och sånt här. Ingen av oss har orkat ta tag i någonting egentligen. Men jag tyckte att jag skulle börja julpynta lite smått. Så att det är gjort. Och jag tänker att jag ska börja i det stora fönstret. Jag tänker att jag ska ta bort allting som står här, förutom den växten där. För den växer ju på väggen. Och så får vi se lite hur jag gör. I det här fönstret så ska jag ha den här ljusstaken. Det hade jag förra året också. Jag tycker den passar väldigt bra där. Den är ju väldigt stor och så. Så den passar perfekt i det stora fönstret. Jag fick ju denna förra året av mina föräldrar. Så här ser den ut. Alltså jag önskar att jag hade haft 2 till. För då hade jag kunnat haft en i köket och en i kontoret också. För där är också stora fönster. Och eventuellt en i sovrummet hade också varit fint. Men nu har jag bara denna. En annan sak som jag hade förra året här i fönstret. Det var såna här stjärnor. Och alltså de här ska det ju egentligen vara, alltså, lampor i. Men vi har ändå inga elkontakter. Och alltså, om jag skulle vara helt ärlig, vi har typ aldrig lamporna tända nu för tiden, eftersom elpriset är som elpriset är. Såna här stjärnor är ju jättefina, bara alltså som vanliga dekorationer. Så jag tänker att jag kör på det i år igen. Att bara hänga upp så här.
Alltså bara av de tre grejerna, det ser redan så mycket juligare ut. Alltså om ni inte visste detta om mig, men alltså jag älskar julpynt. Jag gör verkligen det. Jag tycker det är så himla mysigt. Det är typ det. Det är... Okej, det är den enda gången jag pyntar. Om vi ska vara helt ärliga. Men alltså jag älskar verkligen julpynt. För att jag tycker det är så himla mysigt. Och jag älskar liksom så här. Alltså typ den här nordiska känslan. Eller vad man ska säga. Alltså så här. Jag tycker om när det är mycket vitt. Jag tycker om när det är mycket grönt. Och då grönt i form av typ granar och så. Mossa. Så att man känner lite så här nära till naturen. Så att jag tycker inte om rött i vanliga fall. Men till julen så älskar jag rött i min inredning. För jag tycker bara att det är... Alltså när jag tänker på ljus så tänker jag på rött. Så är det bara. Alltså jag vill ju inte så här ha massa... fula röda grejer, men det finns mycket fina röda grejer. Och jag tycker att det passar så himla bra runt juletid. Så jag tycker faktiskt om rött jättemycket när det kommer till just julen. Och sen så älskar jag liksom så här mycket ljus, mycket mys. Men sen samtidigt så vill jag heller inte att det ska bli för mycket. Jag vill liksom inte ha så här 10 000 tomtar i mitt hem. Det ska ändå vara lite balanserat. Alltså under hela mitt liv. Jag har aldrig tyckt om julen. Jag har alltid hatat julen. förrän nu i vuxen ålder när jag själv liksom kan välja hur min jul ska bli. Och jag och Sebbe har ju mycket så här. Alltså vi har byggt upp våra egna traditioner på vad vi vill göra kring julen. Och liksom vad som är viktigt för oss och hur vi vill fira och så här. Och då känner jag att då har jag börjat tycka om julen. För att jag tycker det är mysigt att fira jul med honom. För innan har jag bara... Nej, alltså jag har inte tyckt om julen alls. Det har bara varit jobbigt och stressigt och jätteångestfyllt. Alltså runt hela julen. Men det tycker jag inte längre. Utan jag har lite så här gjort julen så att den passar mig. Vi har bestämt, för vi orkar inte vara de här som ska slänga och flänga över hela landet. Och fira jul hos alla. Och så här, vi har liksom bara, vi firar jul två gånger. En gång med min familj och en gång med Sebbes familj. Och sen, om någon annan vill fira jul utöver det så kommer inte vi komma liksom. För det är mycket därför jag också har känt så för julen i just vuxen ålder. Det är att jag har ju typ såhär aldrig varit ledig runt jul utan jag har jobbat också. Och sen så ska man jobba och man är helt jävla slut och sen så ska man... flänga runt hela landet och hälsa på folk och gå på middag och sånt här. Alltså jag orkar inte. Och även nu när liksom jag inte jobbar och liksom inte är utmattad på det sättet så vill man ju fortfarande ta det lugnt. Jag klarar liksom inte av att hålla på att det ska vara så mycket runt julen. Alltså jag vill kunna ta det lugnt och slappna av och njuta och inte bara allting ska gå i ett. Så nu för tiden så blir det ju så att jag tycker om julen. Jag tycker om julpynta. Och jag har liksom gjort julen till något roligt för mig själv. Och inte liksom vad alla andra tycker att julen ska bli. Här då denna växten står som för övrigt ser väldigt ledsen ut. Alltså den blir så här varje vinter. Den trivs inte. Och jag tror att den liksom är död. Och jag kommer behöva slänga den. Men den börjar leva igen på våren. Så jag tror bara inte att den tycker om vintern. Men här ska jag ha julgranen. Och jag ska även ta bort alla så här tropiska växter som jag har. Det är något som jag inte kan ha kvar. Alltså när det kommer till juletid. Ingen palm, ingen så här calathea. Inget sånt här som liksom ger en tropisk vibe. För jag tycker inte alls det passar ihop med julen. Så jag sätter in... alla de växterna på kontoret så får vi ha dem där inne. För att jag ska ändå inte julpynta på kontoret. Alltså det blir typ egentligen bara här i vardagsrummet jag pyntar. För vi har inte så mycket julpynt. Och varenda år så har jag sagt åh jag ska leta på second hand och sånt här. Men varenda år så blir det inte så. Så vi får se. Jag tänker jag ska nog åka lite på second hand i år och se. Vad jag hittar. Jag vill också hitta saker som jag verkligen tycker om. Och som jag kan använda år efter år efter år. Men så som det ser ut just nu så har vi liksom inte så mycket saker. Så att jag kan fylla hela hemmet. Och sen så känner jag. Alltså jag vill inte julpynta överallt.
Jag vet inte. Det känns liksom så här, typ på toaletten känns det jävligt onödigt julpynta. Jag kanske sätter en tomte där eller någonting. Och typ sovrummet känns också ganska onödigt just nu, för vårt sovrum är bara kaos. Och vi drar aldrig, alltså våra gardiner är alltid igendragna. Så man ser ändå inte vad som är i fönstret och sånt skit. Så det känns ganska onödigt just nu. Så det blir mest här i vardagsrummet. Alltså min största dröm, det är fan att ha en riktig julgran. Men alltså jag tror aldrig vi kommer att kunna ha det, för alltså våra katter kommer att riva hela huset. Alltså hela lägenhetshuset. Oh holy night, the stars brightly shining. It's the night of the dear savior's birth. Long lay the world in sin and error pining, till he appeared and the soul fell. Jag har lite tomtar, det känns som jag bär runt på ett litet spädbarn. Så de här tänker jag att jag får placera ut på lite olika ställen här i hemmet. De här vill jag nog ha i fönster, tror jag. En sak som jag stör mig jättemycket på, det är alltså ute på balkongen. Det är ju så himla stökigt. Det bara ligger saker och huller om buller. Saker som ska slängas. Och liksom... det är okej att göra det. Men inte framför det här stora fönstret, för att man ser inte det fina pyntet, för allting man ser är skräpet ute på balkongen. Så jag tänker att där man ser all skit, alltså jag ska flytta in det till sidorna så att man inte ser det. Det är liksom the story of my life. Det är stökigt och sen så bara jag gömmer stökigt någon annanstans där man inte ser det. En väldigt ful juldekoration som vi har, det är Sebbes gran. Jag har hatat denna sedan dagen han skaffade den. Alltså det finns inget fulare än en vit gran. Förlåt, men alltså det gör inte det. Hur kan man tycka den här är snygg? Han gör det i alla fall. Han älskar denna granen. Och han ska ha den framme varenda jävla år. Och sen till det så har han de här blåa kulorna. Som också för övrigt är asfula. Men den här granen och kulorna, det har han på sitt skrivbord. Men det är så här att Sebbe har köpt en ny dator. Och den kommer komma nästa vecka typ. Han beställde den i förrgår typ. Och i och med detta så blir det ett litet mindre projekt i kontoret. För att eftersom han har en ny dator så ska jag få hans gamla dator. Alltså jag säger, jag bara så här random börjar spela Valorant. För att Sebbe bad mig. Och jag tyckte det var ganska kul liksom. Och har ändå spelat lite och så här, alltså jag är asdålig på det. För att, alltså jag har aldrig spelat innan i mitt liv så här. Alltså jag har aldrig, alltså spelat datorspel precis. Det enda jag har spelat är Sims. Så då ville Sebbe ge sin dator till mig så att vi kan spela tillsammans. Så tanken är att vi ska köpa ett till skrivbord, ställa då hans gamla dator där till mig och sen då hans nya dator till honom, och så ska vi liksom ha det längs den väggen där han har sitt skrivbord. Så ska vi ha detta längs väggen där han har sitt skrivbord, så det blir det liksom så här vår gaminghörna. Och så kan vi sitta där och spela tillsammans. Så jag är faktiskt jättetaggad på det. För alltså jag tycker faktiskt att det har varit skitkul att spela Valorant. Jag har liksom varit så här ganska anti-spel och bara, men det är ingenting jag tycker är kul och sånt här. Men sen så var det Sebbe som, men jag typ bara så här, men varför spelar du liksom? Och han bara berättade att han spelar för att det är ett sätt för honom att slappna av. Det är liksom, när han sitter och spelar så tänker han bara på spelet. Han tänker inte på någonting runt omkring. Inte på liksom på alla andra jobbiga saker som man går runt och tänker på hela tiden. Och jag bara, ja, det maker ju sens. Och så börjar jag spela Sims väldigt mycket. Och jag kan hålla med om det när jag sitter och spelar Sims. Nu sitter jag ju och kollar på en serie också samtidigt. För jag kan inte bara göra en sak. När jag gör det så är jag liksom inne i det. Och då hinner jag inte tänka på
alla de här sakerna så får man ett må jättedåligt. Så jag förstår helt klart varför man spelar en massa. Och då har jag blivit så här också att jag tycker det är jättekul. Och typ så här, när du spelar Valorant och sånt här, alltså man märker liksom inte ens av att tiden går. Det är liksom, och jag tycker det är jätteskönt för att det är ett alltså det är typ den enda gången jag slappnar av, har jag märkt. För att jag kan inte bara så här, åh jag ska ta det lugnt liksom. Då tar inte jag det lugnt, alltså då går jag bara runt och tänker på massa andra saker. Men när jag sitter och spelar och fokuserar på det, alltså det är typ den enda gången jag slappnar av. Så jag har faktiskt tyckt om det skitmycket och jag är så himla taggad på att liksom ha min egen gamingplats och sitta och spela med Sebbe. Nu spår jag ur där, som vanligt. Men vi ska göra om i kontoret i alla fall. Vi ska sätta upp lite hyllor och fixa och sånt här. Och så tänkte jag att jag skulle fixa till Sebbe, för att jag gjorde ju det i vårt förra kontor. Där satte jag upp hyllor och så ramade jag in alla hans WoW-bilder och liksom så här gjorde fint till honom och herregud. Och jag satte alla hans grejer fint och så här. Vilket han uppskattar jättemycket liksom. Jag tänkte jag ska göra det åt honom igen. För att han har inte haft några av sina grejer uppe nu. Så det är tanken att vi ska göra det. Och det blir nästa vecka. Jag tänker jag ska filma när vi gör det. Så ni får vara med på det. Men då kör vi också granen och det här. För det känns onödigt att fixa. För att vi behöver städa här inne. Alltså Sebes skrivbord är så äckligt. Och under skrivbordet, för att alla sladdar bara ligger hull om buller. Det är samma sak under mitt skrivbord. Och alltså när jag dammsuger, jag orkar inte lyfta på några sladdar. Och Sebe är precis likadan. Så det är bara så här jättedammigt och äckligt. Så det behövs verkligen städas där. Och sen har vi tänkt att vi ska göra någon form av kabelhantering. Så att inga sladdar ligger på golvet. Så att vi kan låta robotdammsugaren städa där inne också. För just nu vågar vi inte släppa in den där. För att den kommer fastna i alla sladdar och sånt. Och det är inte så kul. Men det ska vi göra nästa vecka. Jag är faktiskt skittaggad på det. För att hela kontoret kommer inte bli fixat. För det är fortfarande min del som också ska fixas. Men det tar vi senare i framtiden. Men det är skönt att liksom få mer ordning där. För egentligen, om vi ska vara helt ärliga, så är det typ Sebbes sida som är mest stökig. Faktiskt. Så det ska bli skönt att få det fixat. Men det kör vi nästa vecka. Men jag sparar detta till då. Alltså den där röda grejen, den är helt jävla deformerad. Den har legat helt fel, men jag tänker att den kanske återfår formen lite bättre efter ett tag när den har stött där. Men det ser lite roligt ut just nu. Jag måste ta en paus. Alltså jag blir så trött och typ andfådd och jag har hostat så himla mycket. Alltså jag kan typ inte sluta hosta så mycket som jag har rört på mig nu. Idag har jag inte rört mig på 2 veckor typ. Och nu känner jag verkligen av att jag är inte frisk. Jag förstår inte hur man kan hosta så mycket som jag gör. Alltså, jag satte mig ute på balkongen för jag var helt slut. Satte mig där ute med katterna för de har sprungit runt och lekt en massa. Och satte mig bara hosta. Jag håller fan på att hosta upp alla organ jag har. Jag tänkte jag ska fylla på min lilla låda med ljus. Med de här julljusen. För när de ligger där så känner man lukten av dem också. Och de här luktar så himla gott. Så och sen så är det lättare att ta dem när jag bara ska fylla på när värmeljuset tar slut. Det är fortfarande en massa kvar här. Soffan tänker jag att jag fixar imorgon. För jag har de där kuddfodralen där som jag ska byta ut vissa kuddar. Och så tänker jag att jag ska
ta ner madrassen och sånt där för att det är helg. Och då kan jag och Sebbe sova tillsammans, så har vi fint i soffan över helgen. Jag ska fixa lite på bordet. Och sen så behöver vi fixa där. För där ligger också ett täcke som vi inte orkat ta ner. Alltså det ser ut som ett jävla slagfält. Alltså kolla. Men jag känner att det får faktiskt vara allt för idag. Det är det jag orkar med. När det kommer till pyntningen. Så får jag ta resten imorgon. Jag tycker ändå jag har, alltså jag har ändå gjort mycket idag. För så pass sjuk som jag är liksom. En sak som jag har märkt idag också är att jag börjar få tillbaks min smak igen. För att jag tappade mitt smaksinne och mitt luktsinne för några dagar sedan. Alltså jag kunde inte lukta någonting, kunde inte smaka någonting. Det var jättehemskt. Men jag känner nu att jag börjar kunna känna doften av saker igen. Och typ min cola smakar inte vatten. Alltså jag mår så mycket sämre idag än vad jag gjorde igår. Alltså det är det som har varit det jobbigaste nu under de här två veckorna. Är att jag typ har haft så här dagar när jag känner bara, men nu mår jag lite bättre. Nu vänder jag liksom. Och sen så har jag vaknat upp nästa dag och så har jag mått ännu sämre än vad jag har gjort dagen innan. Jag vet inte om det är att jag pratade väldigt mycket igår, men alltså jag hostade så mycket på kvällen. Alltså konstant, jag har ont. Alltså jag har ont i tänderna, jag har ont i hela käken, hela halsen, hela magen. Alltså jag har hostat så mycket. Men mitt hår är så himla fettigt. Så jag har börjat med att tvätta håret i alla fall. Och ni vet, ibland så mår man bättre efter en dusch. Men jag tror inte det här var fallet faktiskt. Bilen vi har varit på service. Mina föräldrar kom och hämtade den förra helgen. Och då var egentligen tanken liksom att de skulle komma på lördagen. Och så skulle de bjuda på mat och sånt här. Men eftersom både jag och Sebbe var sjuka, så kom de bara och tog bilen. Sen så måste de ju lämna tillbaka bilen till oss. Så de ska komma idag. Egentligen skulle de komma imorgon. Men jag är fortfarande sjuk. Så alltså det funkar inte. Så jag ska komma idag vid klockan 3. Lämna bilen. Lämna lite andra saker. Och jag bad även Hebbe. Jag skrev till henne och frågade, kan ni köpa med er hostmedicin? För alltså jag klarar inte det här mer. Sebbe skrev också att han kunde köpa hostmedicin på sin lunch. Men han kommer ju inte hem förrän typ vid 5. Så mina föräldrar kommer med hostmedicin. Men go outside, the snow is falling down and every child is having so much fun. The snowman is twice the size as me with a smile as quirky as mine. We're holding hands to keep each other warm while we stand and watch a choir perform and all the Christmas songs that we love. Yeah, all the Christmas songs that we love. And in a while we're gonna go inside and drink our chocolate by the fire. All I want is to spend this day with you. Let me give you a Christmas moment we'll fill with love and joy. So beautiful, kissing on a mistletoe, baby. Så, nu är det lite mer juligt i soffan. Borden behövs ta sig tur med. Alltså jag har haft palettblad här. Och de har blommat och så har blommorna fallit ner. Så jag måste få fixa bort det. Jag ska inte ha de där ljusen där mer. Utan här tänkte jag att jag ska ha vår adventsljusstake. Jag gör ju typ lite olika varje dag. Varje dag, va? Varje år. Åh, alltså jag är helt borta. Alltså jag känner att jag svettas så mycket. Jag tror att jag har fått feber nu igen. Men detta året så har jag tänkt mig så här. En marmorbricka med stearinljus på. Och så ska jag sätta fast såna här siffror på dem. Och så är det ljusen från förra året. För vi, ja, alltså vi tände inte ljusen så ofta som han liksom aldrig brinner ner. Så jag återanvänder dem.
Så, nu har mina föräldrar varit här och lämnat nycklarna och bilen och tusen andra grejer. Roger har varit i Tyskland och då köpte han öl och likör 43 till oss och sen så fick vi lite andra grejer. Jag fick chips. Sen så fick vi varsin julkalender. Den ena var vegansk och den andra var vanlig. Alltså kolla så mycket roliga saker det är. Såhär kexchoklad och massa goda grejer. Och här var typ nötkräm och massa olika saker. Sen husmedicinen, någon annan grej. Jag fick en sån här. Där har vi ölen. Sen så hade de också köpt salami och vad heter det? Salami och leverpastej till söndag. De fick ju bara komma in och stå lite i hallen och så för jag är ju sjuk som sagt. Men det var det. Alltså jag mår inte bra. Jag känner så här, jag fick jätteont i magen och mår typ lite illa och sånt där. 5 ml 3 gånger dagen. Okej. Okay. Let's go. Oj shit. Åh, vänta. Alltså jag är ganska hungrig, men alltså vi har fan ingenting hemma. Alltså, jag ska visa vårt kylskåp. Så här ser det ut i kylskåpet, alltså, ja. Vi har knäckebröd, men jag åt knäckebröd till frukost. Och sen så åt jag lite, jag åt 2 ägg till lunch. Jag är hungrig fortfarande, men alltså jag vill inte äta någonting av det vi har. Ja, jag får vänta till ikväll för Sebbe ska köra och handla för vi behöver handla lite mat och sånt. Och sen så skulle han även köpa snacks för att vi är sugna på snacks. Alltså det är typ det enda jag vill äta helt ärligt, det är snacks. Jag är inte så, vill typ inte ha mat. Och nu när jag börjar få tillbaka smaken igen så vill jag typ äta någonting som jag tycker smakar gott. Jag beställde faktiskt på Foodora en pizza till Sebbe och en, jag tror det var falafelrulle. Det stod veggie-rulle, så jag tror det är falafel. You want me to just call and say, hey, it's Todd Grace. Can I talk to Chris Jenner? She is eating with Mom. Yes, she's eating. Jag tänker faktiskt att jag ska spendera resten av kvällen med att spela Sims. Jag har ju typ blivit färdig med julpyntet. Jag kan visa er det faktiskt förresten. Nu är jag ju ganska stökigt för att jag har inte orkat städa. Jag har en random vattenkanna där. Ja. Men så ser det ut. Det ser lite mysigt ut nu när det är mörkt. Man ser alla lampor och sånt där. Jag hoppas att ni har tyckt det var kul att hänga med lite när jag julpyntade. Även fast jag är helt borta och jättesjuk. Och knappt har orkat göra detta överhuvudtaget. Ni får i alla fall ha det så jättebra. Jag hoppas inte någon av er är sjuka. Men vi ses i nästa vlogg i alla fall. Hejdå!